Välkomna återigen. Vi är på projektgrupp 2 och vi har gjort en programmerbar modellbåt. Jag heter Pops Frånäs och min medarbetare heter Wojtek Thom. Jag känner igen mig kanske. Vi har tänkt gå igenom de här punkterna. Börja med lite info om projektgruppen. Lite om projektidén, hur vi kom fram till att vi skulle göra just en modellbåt. Lite om förstudien, hur vi började projektet och lite om designidé, vad vi ville att båten skulle efterlikna. Ritning och 3D-modellering, lite genomförande och tester samt resultat och några problemlösningar i slutet. Jag heter Wojtek Thom, som sagt, och är projektledare i gruppen. Jag har arbetat mot Torbjörn Amell som beställare och Unix-gymnasiet som har kund i projektet. Ja, lite om projektidén, hur vi kom fram till vad vi skulle göra just en båt. Ni som går i tvåan och trean känner igen, säkert igen den här framför. Det är en förra årets projektgrupp gjorde skrovet till den här och vi vidareutvecklade den. Men hur kom vi fram till just båten? Vi fick olika alternativ av lärarna eftersom vi själva inte kunde komma fram till någonting. Så en robotstyrd spelbräda var ett alternativ, men varken jag eller Roy var så intresserade av att modellbåten då, som vi till slut valde, och en ny typ av robot som den andra projektgruppen sa. Så det blev modellbåten. Under förstudien så fick vi ju utgå från deras modellbåt. Den var inte så stilren och den kunde endast styras genom att förprogrammeras. Men under förstudien fick vi först börja med dokumentationen. Det var tidsplan, projektplan, budgetplan och ja. Nästa steg var att korrigera deras misstag. Det läckte till exempel in vatten i propelleraxeln, så vi tätade den med silikon. Sen fick vi med skrovet för att sätta en tätningssist mellan skrovet och däcket. Och sen tätade vi mellan skrovet och däcket med tätningssist. Det sista vi gjorde var att välja en modell att utgå ifrån. Och dessa modeller hade vi 3 stycken att välja utifrån. Den första var Bismarck, den andra USS Arizona och den sista var USS Missouri. Bismarck tyckte vi var utmanande och passade skrovets form väldigt bra. Däremot hade den lite många detaljer och detta skulle göra att båten blev väldigt tung. Nästa modell vi tänkte på var USS Arizona. Den har ett historiskt värde under sjönkarna världskriget och någon simpel design som går att känna igen. Tyvärr så fanns det ett väldigt dåligt bildgalleri så det var svårt att modellera av det. Och den modellen som vi gick utifrån var USS Missouri. Den är i bruk än idag, där har många bilder på internet och den hade utmanande detaljer men väldigt simpel design ändå. Så ja, det var den vi fick välja. Det som tog mest tid i projektet var faktiskt 3D-modellering och skriva ut detaljerna. Detta var modellen vi kom fram till i slutändan. Vi var tvungna att arbeta väldigt nära varandra för att båda var intresserade av CAD, så vi ville att alla detaljer skulle passa ihop. Båda skulle få arbeta lite mycket. Så när genomförandet började så hade förra årets projektgrupp gjort ett däck med ett hål i som var felplacerat. Det gjorde att vi var tvungna att gå ner till Veckland Trävaror och fixa en ny plywoodskiva. När vi väl kom tillbaka så märkte vi att den var fel tjocklek, den var lite för tjock. Det gjorde att den blev väldigt styr och väldigt, den gick inte att passa med skrovets kanter. Så vi var också tvungna att sätta de nya magnetfästena på det. När vi började med utskriften av detaljerna fick vi båda tv-skrivarna till att använda. Den äldre tv-skrivaren använde vi mest för att den hade högupplösta detaljer och man kunde skriva ut väldigt många detaljer på en gång.
Tyvärr så var dessa detaljer oflexibla och sköra och blev väldigt tunga, så vi kunde inte använda för mycket. Den nya 3D-skrivaren använder ett ABS-material, sorts plast, som gör att de olika detaljerna blir väldigt lätta. De blir flexibla och mycket billigare än kompositpulvret som används i den äldre. Däremot har den en mycket sämre precision, så är de linjerna där de ska egentligen inte vara där alls. Och mycket längre arbetstid. När vi började med monteringen av allting fick vi först passera upp aluminiumkortet. Sen tidigare projektet så satt den ner i skrovet och den var väldigt lätt att komma till vatten. Och dessutom så skulle vi införa en mobilsyning så att den blev störd av vattenytan som man kunde syra på 5 meters avstånd. Sen fick vi täta med alla detaljer som satt nära aluminiumkortet så att det skulle bli helt vattentätt och inte ingen skulle komma in. Och det sista vi ville göra var att förbättra kabeldragningen. Den förra gruppen har lämnat allting i ett genvarv och som vi försökte märka upp och byta ut i kablar vid grunden. Det sista genomförandet var olika tester vi gjorde. Vi gjorde tester och vi testade vattentätheten mellan skrovet och däcket så att den skulle hålla tätt. Vi gjorde också ett flyttest då vi fyllde en kanot med vatten och hällde i båten. Vi var rädda att den skulle sjunka nu med alla de nya 3D-utskrifter, men man hör sig. Och sen ett sluttest då vi var nere i åna och körde lite och tappade på pärlen. I alla fall resultatet vi kom fram till var en vattenresistant båt som var väldigt silren jämfört med förra årets grupp. Vi lyckades också väldigt bra med tornet som vi var tvungna att ändra lite för att få plats med aluminiumkortet. Dessutom var den mobilstyrd som var en stor fördel jämfört med förra året och den bara var förprogrammerad. Så här tänkte vi se upp en liten snutt av skylttestet. Ni tappade aldrig kontakten den här gången? Nej, inte den här gången. Vi var på andra sidan när man kör till. Ja. Så det uppstår ju alltid problem när man kör. Eller när man gör projekt. Och ett av dessa problem var magnetfästet. Från början så var magneterna inte tillräckligt starka att trycka ner däcket mot skrovet. Så vi var tvungna att införskaffa nya magneter som gjorde starkare som... Det ligger 4 stycken där nu som en av dem klarar att lyfta ungefär 10 kilo. Ett annat problem var formen på däcket. När vi fick det nya däcket så var det alldeles för tjockt och det gjorde att passformen inte passade riktigt. Så vi var tvungna att väta däcket med varmt vatten och trycka det mot däcket för att det skulle få rätt passform. Ett annat problem var elektroniken. När vi väl hade fått i ordning de olika detaljerna så passade inte Arduino-kortet som vi använder in i den lilla kupolen vi har uppe. Vi fick modifiera lite när vi sitter här. Som avslutning till presentationen tänkte vi tacka alla lärare och mentorer som hjälpt oss slutföra projektet. Och vill även tacka Vetland Trävaror som sponsrar oss med en periodskiva och Elitfönster som sponsrar oss med 2 olika sorters sättningsvisser.